Någonting positivt med att hålla distansutbildning har verkligen varit att få lära sig någonting nytt. Samtidigt också att få se deltagarnas vilja att lära och prova nya saker och handledare man håller tillsammans med. Så ett tips till dig som ännu inte har vågat eller velat delta på en distansutbildning, gör det. Det är superroligt och du kommer verkligen inte ångra dig. De största skillnaderna jag ser med att handleda val på jobbet i klassrum jämfört med digitalt är att det krävs mycket mer förberedelser. Både med allt material och samspelet mellan handledare. Just för distans så kan man hålla med en handledare man aldrig träffat innan. Och man har aldrig kört tillsammans så man behöver gå igenom körschemat och dynamiken lite så man är bekväma med varandra. Fysiskt i klassrum så brukar man ju köra med handledare man kanske känner innan, så det är väl den största skillnaden, förberedelser. Sen att också se till att alla deltagare kommer till tals. I ett fysiskt klassrum så har man dem framför sig och kan lätt se vilka som pratar mer eller mindre. På distans behöver man ha mer koll så att alla får lika mycket taltid så att ingen hamnar i skymundan. Att handleda val på jobbet tycker jag är väldigt roligt. Att få träffa nya förtroendevalda på deras första utbildning är väldigt, väldigt givande. Att få ge dem verktygen och möjligheterna för en fortsatt bra facklig resa är superkul verkligen.